vilken var den första då? Det är köttbananen. Hur gick den då? Jag vet inte vilken den var. Det är den där på play. Det är på play. Va, hur sjunger den? Han säger, köttbananen. Det är alla rumpor här. Sätt i fan. Det enda sättet att bli så här. Kör det du. Vill du se den? Ja. Dans. Åh, vem vill komma upp? Ja, okej. Släpp. Nej. Släpp. Gå ner och släpp. Så. Det är så dyrt. Wait.